Hej allihopa och välkomna till del 6 av Online med syrran. Ja, så vi ska typ fortsätta. Åh, oh shit, jag glömde att vattna var det. Men Stefan, den här mus, nej, den här sega tangenter typ, den här, hur gör man så att man är inaktiverad? Jag visar inte igen, det ska stå det där. Vad jag minns. Men det har inte kommit upp någon mer nu. Okej. Okay. Ja, här är två steg. Så. Åh, jag har misslyckats. Tangenterna är jätteseg. Ja, nej. Nu funkar det bättre. Fasen ska jag göra det här. Det här är omöjligt. Åh, det här är skitsvårt. Vad ska jag göra för hus eller något sånt? Det måste i alla fall kunna sluta regna. Jag vet, jag hade en workbench där nere, men jag pallar inte gå ner dit. Vi får sätta den här. Så den kan vi göra en ugn här också. Var är du? Jag är vid gruvan. Åh nej, fail. Vid gruvan är jag. Det är natt förresten. Kan du fixa? Ja, tack. Oj, sorry. Eftersom att det är en gruva så ska jag göra en sån här. Det regnar inte. Ja! Ska man ner. Det står ett skelett in i ditt hus. Lol. Det är nej, nu kan jag inte komma in. Fan, tänker jag med. Oh, Stefan, det är ett skelett i ditt hus. Hudmans bak, alltså. Vange. Så. Sen måste vi kunna stänga den på något sätt. Så att vi gör en till. Fast vad jag minns så kommer inte det här funka. Men ja just det, den kan vi inte sätta där. Sätter den där. Nej. Nej, okej, det här kommer inte funka. Alltså så måste vi få en sån här liten special öppning här. Så att vi kan göra så. Frågan är hur. Bla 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 bla. En creeper också. Det är en creeper i ditt hus, Stefan. Igen. Mm. Och ett skelett. Nu så. Perfekt. Hjälp. Hjälp mig. Ja, oh, det här går så segt. Ska vi se. Så. Så kanske man kan göra så här. Man måste ha sand. Ja, just det. Jag kan sätta på ljudet nu. Sådär.
Satt jag klockan? Ja, bra. Okej. Ska jag bara göra här? Okej, så vi ska smälta sånt här nu. Och sen så måste jag gå och... Varför kan man inte upp för? Okej, och nu ska jag till lagerrummet. Vänta, lagerrummet, var det där creepen var? Nej. Jag vet inte om det är något där, men... Där är du. Japp, här är jag. Vad är du då? Borgen. Okej. Vart? Ser det inte? Där. Jag ser det. Nu ser jag dig. Ska vi sända in en creeper här inne? Oj, den dog! Han dödde! Okej, det är inget här inne. Bra. Då sätter vi in lite sten. Eller inte lite. Skitmycket. Jag vill spara en stack. Så där vill jag ha. Jag är jättehungrig. Är du? Ja. I verkligheten? Ja. Jag med. Jag är alltid hungrig, men... Tjena! Hej då. Tjena. Vad var det jag skulle göra? Jag vet vad jag ska göra. Jag kan ta en kista ner dit till stället. Spak kan behövas. Jag ska bygga ett hus. Kan jag ta men inte dit. Så långt bort den här gången. Slämbollna. Vad ska du göra? Ska fixa en cool grej. Du måste hitta meloner. För att kunna få mat. För det här kommer inte funka att vi går runt och letar efter några jäkla djur hela tiden. Vi måste hitta meloner, Louise. Hur hittar man det då? Spawners. Monster spawners. Fast vi kan fuska till oss. Hoppas det här kommer funka nu bara. Men vem var det som hade funkade. Som fick joina den här servern? Va? Vem var det som hade typ adressen till den här servern? Det var en kille. Det är Kevin. Nej, det är någon som inte känner riktigt. Perfekt! Fan vad det ska vara svårt. Så där, det där blir CP, men det blir bra för att nu kan ingen skada mig. Vänta, mamma. Vi ska äta. Ja, vi måste köpa. Du kan pausa. Ja, det här var inte så bra. Pausa inspelning. Okej! Ja, vi hör! Ja. Ja! Men Stefan? Så jag blir någon hela tiden tjata. Men Stefan, du måste... Ja, jag ska stoppa inspelningen. Mm. Snart tillbaka. Så vi är snart tillbaka. Vänta, jag måste fixa timern. Du kan gå så länge. Mm. Okej, så vi ses snart. Vi kommer snart. Hej då. Hej, nu är vi tillbaka. Nu har vi käkat. Så att nu ska vi köra. Din natt på servern. Fy vad läskigt, jag stod helt ute. Forever alone, ute. Och så liksom blev det natt. Ja just det, jag stoppade aldrig servern. Ja, det spelar måste in i ditt rum. Så det här var inte så snyggt. Men alltså jag hatar den här. Så. Nej, du kan inte nå den. Du kan visst det. Haha. Ske. Som behöver vi för att kunna göra så. Nej. Vart är du?
Jag är vid gruvan igen. Vilken gruva? Gruvan. Du vet, gruvan. Den ja. Gruvan. Den gruvan, asså. Då har vi. Så. Okej. Så där och sen så där. Det ser skitfullt ut, men det blir bra. Var är du? Ja, oh, vänta förresten, jag kan göra så här. Ja, oh, never mind. Damn it. Vad händer om man tar bort? Fan, inga kan ju ändå komma in, så att jag får så här bara. Eller så kan jag göra så här och ska. Och sen när vi ska stänga så kan jag ta sönder blocket. Så jag så. Det blir bra. Oops. Okej, okay, så vad ska vi göra, Louise? Jag håller på vid ett hus, typ. Då hjälper jag dig. Vart är du? Jag är tepa dig. Förresten, mitt namn är väldigt barnsligt. Det är för att jag köpte Minecraft för typ 2 år sedan. 3 år sedan kanske. 3 år sedan var det nog. Eller 2,5 var det. Men så att mitt namn är ganska konstigt, men för ja. Kan man byta namn? Nej, jag tror inte det. Kommentera om man kan det. Ja, gör det. Jag kanske kan kolla på men Stefan, skulle du inte hjälpa sidan. Mig? Va? Du får hjälpa mig. Vad är det? Vad är trähus. Huset? Här är ganska nice. Vi börjar här. Okej. Okay. Jag har inte så mycket trä, men hur stor? Jag kan fylla i min jord. Ska jag göra det? Va? Jag kan fixa jord där. Så att det hur, jag måste bara hur stort ska det vara? Du bestämmer, det i ditt hus. Just det. Jag tar inte jättestort, men ändå ganska stort. Okej. Ja, tack så jättemycket för att ni gillar videoserna och allting. Det är väldigt kul. Så ja. Jag fixar jorden här, som sagt, Louise. Mm. Ups, alltså, oj. Shit. Det måste vara jätt. Okej, den här tar vi bort. Och så tar vi bort den här. En, två. Vill du ha fönster? Fem, sex. Vill du ha fönster? Jag vet inte. En, två, tre, fyra. Vi måste hitta stockar. Kom, vi måste bygga lite ved. En, två, tre, fyra, fem, sex. Louise, vi måste bygga lite ved. Nu är det jämnt, fast det är väldigt stort. Vad ska det vara för golv? Trägolv? Ja, visst. Trä, sten. Sten är ganska coolt i trähus. Tycker jag. Hur många block ska det vara uppåt? Ja, det är du som bestämmer. Men vad är det vanliga? Det finns alltså, inget som är vanligt, men 4 brukar vara. Det är många som gör 4, okay. Vet jag. Men alltså så att man kan hoppa. Ja, då är det 4. Eller nej, då är det 5, tror jag. Det är 4. Vänta, är det 1, 2, 3. 4 är den, va?
Ja, du kan hoppa på 4. Jag hämtar lite trä bara så att vi kan bygga. Jag skulle kunna snabbspola det här, men det hade nog inte varit så roligt. Eller jo, kanske, men jag vill att det ska vara lite så här gameplay och inte liksom så här snabbspolat och sånt. Okej. Okay. Vänta, vad var det du byggde ditt hus? Just det, det var inget. Kom på nu. Jaha, då är redan stockaren. Då hugger jag 61 block i onödan. Men... vill du ha så här? Kolla. Ja. Okay. Då var det inte onödan. Trots allt. Men vi kan göra det här gemensamt. Ja, allting är typ gemensamt. Ja, jag vet. Det känns som att de har fixat det här med stockläggningen lite bättre. Tycker inte du det? Jo. Det känns som att det är mycket... Ja. Ska du inte ha några fönster, Louise? Jag vet. Hallå. Nu blev det lite... Du borde göra så här, Louise. Kolla. Så här. Om du nu vill ha en snygg design. Du har det så här. Ja, det kan jag väl. Eller vänta, jag har inte ens kollat. ja, det ser snyggt ut. Men då ska det väl vara en här också, antar jag. Något vi har glömt. Jag ska bara kolla hur det ser ut från utsidan. Här får din dörr vara. Dubbeldörr. Mm. Jag vet inte. Tycker du att det är snyggt eller... Vill du ha de här, ja, men den här. Vill du ha de här blocken till såna här också, stammar? Vänta. Va? Vill du ha det så här också? Jag vet inte. Nej. Det blir nice här, tror jag. Det ser coolt ut. Mm, jag gör en gör en workbench. Och glas har jag faktiskt. Synd, för vi borde ha gjort... Åh, jävla saker. Vill du att jag ska... Vill du ha glas? Alltså, tycker du att det är snyggare med glas? Ja. Du ska ha glas här emellan. Okej. Okay. Jag fixar det åt dig. I glasen. Där. Fast problemet... Oj, vad konstigt att du satte dörren. Nej, det var ingen förresten. vi måste göra en sån här... Ett block längre ut. Så att jag gör så här. Du, ta bort all trä på den här sidan. Va? Ta bort all trä. Varför då? Det är ojämnt. Är det? Ja, det är det. Skruva. Kom. Fast nu har jag redan gjort det. Men du kan börja bygga. Men varför tar du bort? För att det är ojämnt. Ja, just det. Men det var 11. 11 på varje sida och 6 och 6 på varje. Ja, men du vill inte ha en dubbeldörr, va? Jo. Säkert? Ja. Okej, det får jag göra här då. Men jag har ju redan dubbeldörr. Ja, men du måste kunna ha dina glas. Va? Sluta. You are confusing, right? Eller confused, säger man egentligen. Okej, det var det för den här episoden. Och... I nästa gilla del och prenumerera för mer. Och vi ses i nästa avsnitt. Hej då. Ja, hej då.